Är man igenom för en förenkling enligt nedan, men gör inte helt rätt, förklara vad Emma gjort för fel och hjälp henne att förenkla korrekt. Så 3, det var rätt. Nu ser jag, som jag såg innan, den här måste vara i parentes. Okej? Därför att du har minus 4 där, så har du 7 gånger 2x, det var rätt. Och sen, det var rätt också. Och sen det var rätt också. Och sen det var rätt också. Men skillnaden bara är att man måste ha parentes före minus där. Så att man ska förenkla det rätt. Och det skulle se ut så här nu då. 3 subtraherar med 2x upp till 2. Adderar med. Subtraherar med 6x. Adderar med 14x. Adderar med 42. Förlåt, även jag är förvirrad. Så har vi negativ 2x upp till 2. Och det var rätt där. Men nu kommer det. Istället av negativ 8x så blir det positiv 8x. Och sen har vi istället av det 39 så har vi positiv 45 istället.